och Grimshaw to be 55,000 har varit här under säsongen och kollat på förordnågon i dagens namn till Nicolet. Finns en bilen med stort hjärta för hockey i Karlskrona som inte är här i kväll. Men han har skickat en hälsning på stjärnan så kommer den nu. Dagens matcher är Stina Lang. Stina Lang.